är du under bordet, gumman? Va? Emilia? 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 Har du åkt in i tunneln? Va? Min mamma är borta. Här. Hej vännen. Hej. Är vi glada idag? Ja, men vi ska inte äta på stolen. Är det någonting där nere? Titta så mycket hår jag har fått. Hej tjejen. Hej. Hej gumman. Ja. Oj, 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 ja. Är du under bordet? Har du gått under bordet? Med leksaken framför dig, ja.